Då, kära vänner, ska vi se om vi kan få lite samling åt det här hållet. Varmt välkomna hit. Jag heter Erik Herngren och kommer från Kairos Future. Vi är ett konsultföretag som jobbar med framtidsfrågor. Och det här seminariet ska handla om framtiden. Det ska handla om det mest hållbara och nödvändiga av framtiden, kan man väl säga. Hur ska vi skapa mer hållbarhet? Och framförallt, hur ska Öresundsregionen bli världens mest hållbara region? Sysav är värd för seminariet och är en av många aktörer i regionen som vill bidra till en bättre hållbarhet på olika sätt. Och det här ämnet ska debatteras och diskuteras med företrädare för både politik och tjänstemannasidan. Och upp på scenen välkomnar jag nu Andreas Schönström, kommunalråd i Malmö med ansvar för miljö och teknik. Bra så. Ja, tack. Britt Karlsson Gren jobbar på Region Skåne inom ramen för ett EU-projekt som heter Great. Vad det står för alla med bokstäverna, det får du inte berätta nu. Men det handlar om omställningen till en fossilfri transportsektor, kan man säga, kort och gott. Bra. Kristina Yngve, centerpartistisk miljötalesperson, tillika riksdagskvinna och skånska. Jajamän. Katarina Lur, som är miljöborgarråd i Stockholms stad. Vi måste ju ha någon att jämföra med om man ska jämföra region Skåne eller Öresundsregionen med någon annan. Så det blir Stockholm-referenspunkten i det här läget. Och sen har vi till sist Rustan Nilsson som jobbar som miljöpedagog och föreläsare på Sysav. Jag ska säga så här också, att i såna här GDPR-tider är det värt att upplysa. Ni som sitter långt fram, ni riskerar att hamna på bild. Så känner ni väldigt osäkra på att flytta längre bak i lokalen. Ni som vill hamna på bild och kunna bli spårad på internet efteråt, kom fram. Så. Nåväl, världens mest hållbara region. Det kan man säga, det är stora ord och det är ett ganska komplext ämne. Men Andreas, när du i din roll som kommunalråd i Malmö tänker på en sån fråga. För det första, vad definierar en riktigt genuint hållbar region? Alltså, du skickar frågan om förhand och sen så ska jag väldigt tydligt en mening. Jag tänkte det måste med politiker sammanhang. Ja, och jag erkänner, jag har inte sådana one-liners, kanske andra politiker har, men jag har inte det. För mig är hållbarheten, det är inte bara det vi ska diskutera idag. Det är en aspekt av hållbarheten som handlar om det ekologiska och miljömässiga. För mig är det tre delar och det är väldigt viktigt att vi håller fast vid det när vi pratar om hållbarhet. Det är social, det är ekonomisk och det är ekologisk hållbarhet. Det är liksom för mig helheten i hållbarheten. Sedan så definitionen då, det blev väldigt svårt att klart svara på det. Men det är när vi hittar system där allt detta hänger ihop. Där du hittar en ekonomisk vinning i att faktiskt göra rätt miljömässigt och se till att ha en social utveckling som håller ihop. Och det finns det aktörer som är ganska duktiga på och som klarar detta. Men man klarar det inte regionalt kanske, utan man klarar det liksom i det där bostadsområdet eller liknande. Och det här, hela den här utvecklingen eller utmaningen handlar ju om att skala upp allt detta nu. Jag har gått om exempel. Vad skulle du säga, vilka är dina förebilder? Ni ska alla få prata om det, exempel på det sen. Men när du säger det finns exempel på det här, de som har klarat väldigt bra. Vilka är de? Vilka skulle du säga att du tittar på som liksom lyskraftiga stjärnor som går för förebilder? Jag skulle säga att jag tycker att vi har bostadsaktörer i Malmö som klarar det väldigt bra, som klarar att hitta ekonomin, att sätta solceller på taket, att isolera gröna tak och så här, samtidigt ge jobb åt arbetslösa i sitt bostadsbestånd och se till att man gör bra mobilitetslösningar för de som bor där och involverar de boende i den ekologiska hållbarheten. Så då är det på mikronivå, på mindre delar? Ja, men det jag menar, vi har andra aktörer. Jag vet att Sysav gör ett enormt arbete för att utveckla sin verksamhet. Det finns massvis av de här aktörerna. Eon har spännande projekt på hur man kan förändra värmesystemet och fjärrvärmen. Jag vet att man håller på med detta i Lund för att hitta andra system, mer hållbara system för uppvärmning. Men bekymret är nu, jag känner att vi har väldigt många, som du drog fotbollsreferens med innan, vi har väldigt många spelare, men det är inte riktigt så att det är ett lag än. Ah, det behövs Janne Andersson alltså på hållbarhetsområdet. Ja. Är det så? Jaha, vem ska ta den då? Är det en riksfråga? Kristina Yngve som är riksdagspolitiker. Är det rikspolitiken som ska driva sig till att utmana regioner och varandra och vara
förbundskapten för hållbarhetslandslaget, eller? Nej, men det är väl klart att på nationell nivå så sätter man ju ändå upp en vision och en riktlinje mot vad man ska. Nu har vi ju till exempel fattat beslut om en klimatlagstiftning med ett mål till 2045 om att vi ska vara netto nollutsläpp då. Och då finns det ju ett mål som även regionerna måste arbeta mot. Och det kan man ju hoppas att det är någonting som driver på. Och också att vi sätter upp andra regelverk som driver industrin framåt och att man från näringslivet också ser till att samverka. Så du tycker att ni som rikspolitik, ni gör tillräckligt? Jag tycker att man från nationell nivå ska sätta ramar och sen så tror jag att det är underifrånarbetet som måste ske för att det ska verkligen hända någonting. Vad tänker du, Katarina, som politiskt ansvarig för de här frågorna i Stockholms stad? Man tittar på sådana här globala, det finns några få, ibland försöker man mäta och jämföra hållbarhet i regioner i världen och sen något konsultföretag någonstans som gör någon mätning som ibland är seriös. Några såna, åtta kommer Stockholm ganska högt upp i de här mätningarna. Det brukar vara Zürich och Singapore och Stockholm. Och så kommer Köpenhamn på 10:e plats och Malmö är för små för att vara med. Men vad tänker du? Ni brukar komma ganska bra ut i det här. Är ni den mest hållbara regionen idag, Stockholm? Jag är miljöborgare i Stockholms stad och det är ju väldigt roligt att vi dryga stockholmare får komma här och vara lite referensram. Men jag är ganska stolt över vårt hållbarhetsarbete och jag tänkte det här med koka ner vad är en hållbar stad eller hållbar region med en eller två meningar. Jag pratar om det här hela tiden. Jag brukar säga att en hållbar stad i alla fall, en stad som blir lika bra eller bättre generation efter generation, men också att de håller sig inom de här planetära gränserna, att man inte liksom tar ut mer än vad man kan från jorden. Men det gör vi idag, så hur ska vi göra för att ändra det då? Jo, och jag kan säga i Stockholm, vi ser i Sverige så lever vi som vi hade ungefär 4,5 planet per år att leva på, och vi släpper ut kanske med vår konsumtion ungefär 12-13 ton klimatgaser. Vi har ett utrymme på kanske 1,5 per år per person. Så att vi lever ju långt över våra gränser. Och då är ju ändå Stockholm en ledande stad i världen faktiskt, som jag är ganska stolt över att representera. Men vi har ganska mycket att jobba med. Och i Stockholm så har vi fattat ett beslut om att bli fossilbränslefria till 2040. Och då ska vi ha nollutsläpp. Men här räknar vi inte med vår konsumtion utomlands, utan det är bara de klimatgaser som går ut från Stockholm. Så att vi måste ju börja opinionsbilda egentligen och få folk att förstå var klimatutsläppen finns och vad det är som vi gör för att påverka det här. Och vi har utmaningar med trafiken. Det nämnde du också, att det är liksom transporter, trafik, där är det så himla många saker att arbeta med. Vi har också utmaningar med plasten i Stockholm. Vi bränner en del av vårt avfall och då släpper vi ut fossila gaser. Och då kan jag säga att vi brukar alltid säga att kommunerna är motorn i omställningen. Det är här verkstaden sker. Men där behöver vi också hjälp från nationellt håll och internationellt håll. För att om vi till exempel vill börja återvinna plast så finns det ganska mycket kemikalier i plast som vi måste få bort. Så att där behöver vi hjälp. Det kan inte vi i Stockholm sitta och bestämma. Vi kan upphandla och ställa hårda krav, men vi måste liksom få företag över hela världen egentligen att tillverka mer hållbara varor. Så att det är en sak som vi måste jobba med. Det är en med. Sån sak som återkommer ganska ofta i diskussionen. Och nu är inga tillverkande företag med i panelen, så ni kan skälla mycket ni vill på dem. Det är jättebekvämt. Men vad kan ni själva göra då, alltså mer av de här sakerna? Britt, du är ansvarig för ett projekt där du ska försöka få Skåne att snabbare ställa om till andra drivmedel i våra fordon, om jag uttrycker det enkelt sådär. Vad tänker du utmaningen i det? Ja, men det är faktiskt inte bara Skåne, utan vi jobbar över Sverige, Danmark och norra Tyskland i vårt projekt. Det är, ett EU-projekt. Det är Greater Öresund, så ja, ja, absolut. Och det är stora utmaningar och vi är ju bara ett av projekten som jobbar för att stödja denna utvecklingen. Så det finns många entusiaster och människor som jobbar hårt för detta. Men jag skulle säga att kunskap, information är en akilleshäl. Människor, vi har inte acceptans ute i samhället för detta riktigt. För omställningen menar du, eller? Förlåt? För omställningen nej, har vi inte acceptans. Nej, vi har inte acceptans faktiskt. Och det beror till mycket på kunskap, tror jag. Så att vi försöker ju att informera, kommunicera, få människor att testa de här fordonen då och så vidare. Vi tror att det är en väg till framgång. Men det är väldigt segt. Det är väldigt långt. Mm. Då kan man fundera på, räcker det omställningstakten? Rustan, du är från Sysav som jobbar mycket med avfallsfrågor apropå avfallsdelen. Avfallshantering har varit en symbolfråga nästan för hållbarhetsarbete, det gröna hållbarhetsarbetet de sista 25 åren. Vad tänker ni, vad är era nästa steg för att skapa en mer hållbar region? Är det ytterligare 14 sopkärl under diskbänken eller andra grejer? Ja,
Tack för att du ställer frågan precis så. Jag är glad för den. Och jag är extra glad att vi valde att ha med en dryg stockholmare direkt. För att du lyfter blicken genast. Och det är det som är lite det här svaret. Min one-liner på vad är en hållbar region handlar väl om att det är en region som tar ansvar också för det som sker utanför regionen. Att man är hållbar på riktigt. Därför att det är ju faktiskt där den största påverkan sker. Det är produktionen och det vi konsumerar. Och så länge vi inte tar ansvar för det så kan vi inte kalla oss hållbar på riktigt. Så det tycker jag är jätteviktigt. Sen är det ju verkligen så här att tyvärr har ju avfallssortering blivit vår lilla snuttefilt till att kalla oss miljövänliga. När vi gör undersökningar så frågar vi folk, oroar du för klimatet? Ja, det gör jag. Ja, gör du någonting för att hjälpa klimatet? Ja, det gör jag, säger alla. Och vad gör du då? Jag sopsorterar. Mm. Och det kommer att publiceras en vetenskaplig rapport som pekar lite i riktningen åt att vi till och med har det som ursäkt för att sen bete oss som, jag ska inte säga vad, i vårt övriga liv. Ja, men, att, jag får det förklara tydligt. Säga, för okay, att vi beter oss ohållbart kan vi säga. Ja, det är snälla ord. Vi flyger mer, vi flyger längre och längre, mer och mer, och vi äter mer kött förutom en liten vikande trend förra året. Men, och vi köper större bensindrivna bilar än någonsin förut. Alltså det här är inte hållbart. Basta. Alltså basta. Mm. Men hur gör man då? För jag kan tänka mig, kärnfrågan i det här, då kommer vi tillbaka till en av kärnfrågorna i alla fall, att det handlar om, alltså, är det här till sist och syvende en fråga om den livsstil vi har, att vi måste ge upp den eller förändra den i grunden? Eller finns det fortfarande tilltro här? Vi kan nog leva ungefär som idag med lite bättre lösningar. Apropå 4, 5, 6, 12 jordklot eller vad det må det vara. Vad tänker du om det, Kristina? Jag tänker att det kommer behöva vara en kombination av förändrad konsumtion och att vi förändrar det som konsumeras. Du var inne på plasten. Jag var på ett seminarium igår som, där de ställde frågan vad skulle hända ifall avfallsförbränningsanläggningarna skulle säga nej till plast, att förbränna plast 1 januari 2019. Det skulle ju väldigt tydligt visa hur mycket plast som vi konsumerar, vilket inte alls är hållbart, och där måste vi förändra. Men vi måste också fortsätta använda, om vi får prata plast, men då jobba med att få in ökad återvinning och få in förnybara resurser. Och där är det ju upp till oss på riksnivå och på EU-nivå att faktiskt lägga de här spelreglerna. Jag tänker så här att just framför det som är politiker som har det kanske då obekväma budskapet att komma med att vi måste förändra livsstilen eller konsumera mycket mindre, och det är kanske inte den som man vinner alla val med, det är omedelbart så där. Hur tänker man då, Andreas? Tänker du i den här rollen? Alltså kommunicera budskapet om att vi måste förändra, om det nu är så att vi måste till livsstilsförändringar för att minska klimatavtrycket på allvar. Men problemet är att jag tänkte på det ni sa här, det är liksom bekymret är att alla är väl överens om att vi kan inte fortsätta leva som vi gör. Fine. Men här kommer ju politiska perspektiv in, och för mig blir det liksom lite medelklassens hegemoni kring det här, va? Alltså vi har ju massvis av människor i min stad så vi kan prata hur mycket som helst om hur de ska förändra sin livsstil och vad de borde köpa och de borde leva, men har man inte råd så gör man inte det. Och det är väl det jag blir lite frustrerad över i den här diskussionen eller samhällsdebatten som finns idag. Där vi inte riktigt, tycker jag, tar hänsyn till förutsättningar för vem vi tycker ska leva så här som vi pratar om. För att det är ju, ska vi vara ärliga, det är ju inte försörjningsstödstagarna i Malmö som åker till Thailand. Exakt. Det är liksom, men det är andra sidan, det är försörjningsstödstagarna i Malmö som får handla de livsmedel som vi vet om är direkt olämpliga. Det är de som kommer ha en gammal skutt i bensinbil som vi vet om släpper ut mest avgaser, om de nu får en bil, och det är ofta bilmålvakter och sånt där. Det är en annan historia. Men, och det är den verkligheten, därför menar jag på att det blir väldigt svårt om vi inte angriper den sociala hållbarheten också. När vi pratar om det här. De bor ofta i fastigheter som vi vet om läcker energi utav bara dess like, va? Som inte är hållbara. Och ska de renoveras och görs vi, så pratar vi om kraftiga hyreshöjningar som ingen har råd att betala. Och det är det jag menar, att här finns en gräns för hur snabb takten kan vara när vi pratar om livsstil. Och jag önskar att ska vi ha processen underifrån, så tror jag att nyckeln här är att faktiskt mycket av det jag gör till vardags pratar med fastighetsägare, att hur gör vi den här förändringen där människor bor? Det är alltså
Ni som alla som minns Agenda 21 kommer ihåg det här med tänk globalt, handla lokalt. Och det är någonstans denna processen som den måste liksom fortfarande vara så. För det börjar i bostadsområdet, det börjar med hur den kåken ser ut. Det börjar med hur de människorna lever som bor i de här kåkarna. Och att det görs på ett sådant sätt att de faktiskt växer med den här utvecklingen och inte ser utvecklingen springa ifrån. Så det sociala perspektivet är viktigt att få med, att säkerställa, fundera på vägar för att möjliggöra för alla att göra rätt, om det är en resursfråga. Ja, alltså vi säger så, vill man one-liners, det ska vara enkelt att göra rätt. Och idag är det svårt att göra rätt. Det är liksom problemet. Ja, just det. Det är två frågor. Tänker. Det är en resursfråga. Det andra är att frågan är komplex. Och ju mer aspekter vi lägger in i hållbarhet, desto mer tappar folk sugen och begriper ingenting. Nej, och så växer motståndet. Fast man vet om att detta är innerst inne, vet ju alla att detta är rätt, det vi pratar om. Katarina, men det är jäkligt svårt att leva upp till det. Katarina? Nej, men jag instämmer i att den sociala hållbarheten är superviktig att baka in. Men jag tycker att när man pratar om livsstilsförändring så är det ofta så här, ska vi gå tillbaks till någonting sämre? Och jag ser mer att vi faktiskt går framåt till någonting bättre. Och om man säger då att ja, men vi ska äta mindre kött, är det ett liksom... Det känns ju hjärtat hos alla att oj vad jobbigt, det här kommer göra ont. Men om man pratar om att äta mindre kött, laga bättre mat... Man kanske faktiskt kan spara pengar på att inte köpa kött utan köpa annat. Det handlar om att konsumera mindre. Väldigt många av oss har alldeles mycket grejer i våra garderober som bara tar tid. Liksom. Man kan inte ens välja på morgonen och det tar massor med tid att matcha någonting av allt man äger. Man reser för att det är så billigt att resa att man nästan måste åka på en weekendresa och folk blir mer och mer stressade. Jag tror faktiskt att om man börjar prata om vad det är för samhälle vi vill ha, om vi backar lite och känner så här, vad är det man vill? Man vill vara med sina vänner, man vill vara med sin familj, man vill ha tid, man vill ibland ha semester hemma. Men man blir stressad av alla andra som lägger ut sina bilder i sociala medier. Men det finns jättemycket fint i en omställning. Jag tycker som du lyfter om energiomställning, att man faktiskt renoverar miljonprogram och att man faktiskt bor i bättre miljöer. Vi har ju även i Stockholm områden där vi har fastighetsägare som har helt värdelösa boendemiljöer som vi är ute och tillsynar och ser att man har liksom hål i golvet och man har liksom inte schysst vatten ens i dagens Stockholm. Och jag menar, om man trycker på det här, och det handlar ju om finansiering när det handlar om, det är inte liksom det personliga beslutet, och jag tror de flesta vill bo bättre. Men i det personliga beslutet och valet man gör så tror jag att man kan liksom kliva åt sidan och tänka att jag kan faktiskt få det bättre genom att leva lite enklare. Men om du nu är så, för det är vad du företrädde du Linus, så vill folk ha det egentligen, vad de förstod vad de ville ha. Eller vad de behövde. Nej, men, får jag bara tillägga en sak? Jättekort. Men bilar till exempel. Förut var det en frihet att äga en bil. Nu går man liksom till en frihet att slippa äga en bil. För det är så mycket krångel, det är så dyrt. Man är gärna med i en bilpool, man slipper byta däck. Man slipper försäkra bilen, man slipper kolla däcktrycket, man slipper tvätta bilen. Alltså det blir ju förenklade processer genom att man faktiskt kan leva mer miljövänligt. Rustan. Jag tycker om perspektivet du lägger in här, för det är det vi har upptäckt mer och mer, att vi måste bli bättre på att sälja in det här omställningslivet som det goda livet. Vi har liksom pekat mycket finger och skuldbelagt och sagt att vi måste sluta göra saker och ting. Det handlar om att börja bli bättre på att acceptera hur marknaden funkar och sälja in det livet som ett attraktivt. Hur kan ni göra det konkret? Ja, man kan göra det konkret genom att hur du väljer att vinkla en fråga. Och den klassiska exemplet som vi har använt väldigt länge när vi föreläser precis, det är ju det här med att ifall du någon gång har oroat dig för klimatet, Erik, så kan du sluta nu, för du kan kitesurfa för att rädda klimatet. Visste du det? Alltså, ifall du gör det istället för att åka jetski. Tidigare har vi stått och sagt till folk, sluta åka jetski. Och folk tycker det känns jobbigt, de gillar att åka jetski. Och tänk så många jetski det finns i Kina, och min jetski är inte så farlig. Och vi vill inte ta till oss de här slutabudskapen, för det är ett tråkigt liv. Men kitesurfningen är ju attraktivt, och ifall vi får folk att kitesurfa för att de vill rädda klimatet, då har de inte tid att åka jetski. Så vi når ju det vi vill, liksom. Men vi måste acceptera hur människor beter, psykologiska faktorer som spelar in, status, varför ska jag gå före, varför ska jag offra någonting? De här grejerna är väldigt viktiga att ha med. Då tänker jag så här, för när vi tittar på den här frågan från vår horisont för Kairo, så kan vi se att det är en av de tydligaste trenderna vi har just nu, att det är allt mer diversifierad befolkningssammansättning. Med livsstilsam betyder mycket mer, och apropå alla vill lyssna på samma budskap. Nej, ganska få vill lyssna på samma budskap. Man vill lyssna på ett budskap som passar ens egen referensram allt mer. Och då är inte faktet utan känslor som avgör mycket mer. Klarar vi av att kommunicera det här budskapet så har det som 75 olika
infallsvinklar på omställningsfrågan beroende på om det är den här vita medelåldersmannen med villa och vovve och Volvo och alltihopa, eller om du är en utanförskapsbosatt människa i Rosengård. Jag menar på att jag tycker vi behöver en rejäl skillnad i hur vi kommunicerar de här sakerna i förhållande till idag. Jag tror att prata om kitesurfing eller lysfus med all respekt, men när jag åker ut till Rosengård och pratar om det, de kommer att skratta åt det. Och det är liksom, och det är någonstans, det är liksom den verklighet som jag som kommunalpolitiker lever i, för jag ska prata både till de boende på Rosengård och den välmående medelklassen i Limhamn. Absolut. Och där blir det, där tycker jag att vi har svårigheter idag, för att det blir väldigt behärskande den ena bilden men inte den andra. Och hur gör jag utifrån mina förutsättningar? Och där har jag ju varit väldigt tydlig och sagt att när det gäller vissa frågor som förhållande till bilen och så. Ja, för en del är det väldigt bekvämt. Man vill köpa mobilitet. Man vill inte äga en bil. Man vill köpa mobilitet. Och det råder för ganska många. Där tror jag till exempel att det skulle vi kunna även sälja in i stort sett till alla Malmöbor. Absolut. Oavsett vem det är. Du köper mobilitet. Men jag tror inte, och där håller jag med till fullt. Den diskussion vi har haft hittills som handlar bara om hur fel en bil är, den blir liksom inte bra. Det som hände för några, skulle jag vilja säga för kanske 10 år sedan i Malmö, det var helt plötsligt hur häftigt det är att cykla. Och sedan fick vi en ny kultur byggd på det istället. Så jag tror att jag håller absolut med om det. Man ska inte förhålla sig till det man är emot. Man ska förhålla sig till det man är för. Kristina, du pratade tidigare om det här med rätt spelregler och just det här med mobilitetsanvändning. Det som Andreas pratade om, som ni andra också var inne på, det spekuleras nu allt mer att det levereras, tas fram tjänster som kallas mobility as a service. Du köper tjänsten tillgänglighet, mobilitet. Du behöver inte äga ett eget transportmedel, utan en lösning som du kan ha kombination av bilpool och kollektivtrafik av olika slag i samma liksom tjänst. Helsingfors har kommit ganska långt på det området med många lösningar. Men vad tänker du? För det säger man att det svenska regelsystemet är inte direkt stimulerande för den här typen av lösningar. Mm. I kollektivtrafiksammansättning och hur man får paketera tjänsterna till exempel. Vad kan ni göra mer för att underlätta det här? Nej, men regelverken är ju inte uppdaterade för ett delningsekonomi och ett nytt samhälle som är cirkulärt. Så vad gör ni? Ja, nej, men det får man ju ta liksom ett helhetsgrepp och titta på, utreda vad det är som konkret som behöver göras. Men jag tycker i den här diskussionen kring mobilitet och bil, grundfrågan är ju hur vi gör det lätt för folk att egentligen inte behöva göra ett aktivt val, utan det ska finnas där en dag. Bilen, alltså absolut, i Malmö så är det jättebra ifall man kan cykla, men bor man utanför Simrishamn eller i Östra Göinge så måste man ha bilen, och då kan vi inte ha en diskussion där man är en miljöbov, utan då måste vi ju ställa om och ha förnybart i tanken och göra det lätt för folk när de faktiskt använder. Och det är det som du håller på med, Britt, men då tänker jag så här samtidigt att om nu är så att man ska ställa om det här, så är allting omställt. Vi har våra solceller på taket, mellanlagrade batterier i källaren och vid garageinfarten i bilen, och energin i princip gratis och ren. Då spelar det ingen roll vad bilarna kvar, eller? Jo, det gör det ju. Varför det? För att de skapar trängsel i staden. Ja, men om man bor i Östra Göinge, där är inget trångt. Nej, det förstår jag att man inte tycker det är ett problem. Absolut, så är det ju. Och jag tror faktiskt inte att vi riktigt kommer att lyckas sälja in till alla Malmöbor att mobilitet som en service är konceptet. Jag är lite skeptisk där, tyvärr. Men jag tycker också att det finns ett problem här, för vi pratar om saker som kommer till att gå igång så långt fram. Vi har liksom inte riktigt den tiden. En bil finns 17 år ungefär i genomsnitt. Vi måste ju liksom byta nu för att nå det här målet om 70% mindre utsläpp från transportsektorn till 2030. Och vi är inte där. Så vad ska vi göra? Vad tycker du? Vad skulle du vilja att politikerna här fattar för beslut som möjliggör det? Ska vi införa en skrotningspremie på 100 000 per gammal dieselbil, eller? Det tror jag inte vi har råd med, ska jag säga. Men jag tycker faktiskt att regeringen nu har sjösatt väldigt många styrmedel som är en bra grund som vi har väntat på. Jag tror de ska skruvas på, och det är ganska snabbt. Men jag är ändå förhoppningsfull nu när vi har fått en rad styrmedel i konsensus
och bred politisk förankring. Så att jag hoppas att vi kommer till vända detta nu med bonusmalus, med miljözoner som jag hoppas fler städer tänker anamma, med reduktionsplikt för bränslen och så vidare. Så det är många bäckar små tillsammans för bra förutsättningar. Men det ska hända nu. Okay. Vad gör ni lokalt för att ta rygg på de här förändringarna? Vad gör ni från Sysavs sida? Apropå omställningen i transportsektorn, som är en av nycklarna, kan man konstatera, mot ett mer hållbart samhälle. Ja, vi brinner ju verkligen för vår biogas, får man säga. Ja, ni brinner för biogasen, ja, det var bra. Ja. Men, och det ser vi som en väsentlig del i de här hållbara transporterna i framtiden, att den ska få sin plats och sin beskärda del. Och att vi är glada för de förändringar som har nu skett på området när det gäller harmoniseringen av subventioner och liknande. Som kommer. Vad har ni gjort i Stockholms stad, Katarina? Om vi börjar med biogasen, så vi är bra på mycket, men vi är dåliga på att samla in matavfall, så det har vi ökat ganska rejält senaste åren. Sen så har vi faktiskt ett spännande projekt där vi har ju egna kommunala bilar. Nu har vi en upphandling där vi upphandlar då 200 av dem att vara elbilar som kan delas med stockholmarna på kvällar och helger när tjänstemännen inte kör dem, för att då utöka bilpoolsystemet. Och sen bygger vi ut laddinfrastrukturen hela tiden också. Och där ordnar vi också seminarier för bostadsrättsföreningar för att de ska kunna installera egna laddstolpar för att då kunna köra elbil. Så att vi jobbar på ganska många olika plan. Det var ett intressant exempel. Gör ni det i Malmö också? Sådana upphandlingar? Nej, vi är inte... Ni har en bit kvar. Ni är inte i toppen så länge på hållbaraste regionen. Ligger Stockholm före alltså på de här tankarna? Nej, men jag skulle gissa att vi har fler cyklister än Stockholm. Så att det är väl där i så fall. Ni tar på den grenen men istället. Men det är ju klart att när det är dags för upphandling så är det klart att man kan titta på de alternativen. Och det som jag har varit i kontakt med Eon om, det är ju liknande lösningar, precis som man har hyrcykelsystem, att man har ett liknande system för elbilar. Precis som man har Köpenhamn. I Köpenhamn har man i dagsläget två aktörer. Mm. Och det fina är just det, att då får man den här tanken på att man köper mobilitet istället. Mm. Och framförallt så går de bilarna, och det ska jag understryka då, de bilarna går framförallt de där sista milen som det är kanske ut till ytterkanten av Köpenhamn, industriområden som inte är tillgängliga med kollektivtrafik eller liknande. Så det där pratar jag med Eon om, och hur vi skulle kunna göra i Malmö också. Det är en balans det här, för att det är ju klart så att vi vill inte att dels då ska jag sätta cykeln, utan det ska komplettera cykeln och komplettera bussen, och det är en balans i det. Men sen ska jag säga, jag menar, Malmös problem är inte alls de samma som varken Göteborg eller Stockholm. Jag brukar säga lite kaxigt att vi har problem till alla, eller vi har plats till alla Malmöbornas bilar. Inga problem. Bekymret är ju de här andra 80 000 som kommer in varje dag från kranskommunerna. Så att det är liksom vårt dilemma. Och vi har inte riktigt den ansträngning som har i Göteborg och Stockholm. Men där vet jag om att vi kommer behöva göra någonting i framtiden. Men jag ska säga också att vad vi än gör då handlar det om just liksom Malmöbornas vilja här. För det är klart att Malmöborna kommer inte vara beredda att ta smällen för vad Vällingeborna, hur de reser, eller hur Staffanstorpsborna reser till Malmö. Det är liksom balansen här. Mm. Nej, och det är klart att ta på att vi har Öresundsregionen, så är det mer än bara Malmö stad naturligtvis i det sammanhanget då. Jag skulle ställa en annan fråga. Om ni tittar ut i världen, finns det några regioner eller delar av världen? Du pratade om att det fanns delar av regionen, Andreas, men finns det några andra delar av världen som ni tycker är riktigt duktiga, som ni inspireras av? Kristina, har du någon sån del av världen som känner att de här är riktigt bra på det här med hållbarhetsfrågor? Jag skulle säga att olika länder är bra på olika frågor. Om man ta något exempel. Som i Nederländerna så är man väldigt duktig på att arbeta med vatten. Både när det gäller tillgång och rent vatten. Men också när det gäller cirkulär ekonomi ligger de långt framme. Danmark ligger också långt framme. Vad har de gjort i Holland på cirkulär ekonomi? Ta det som exempel. Vad gör de som är så bra, tycker du? Oj, jag kan inte ge något konkret exempel som vi tittar efter, men när man sitter och försöker omvärldsanalysera så brukar vi kolla mot kommer upp i Groningen, norra Holland och det där liksom. Ja. Mm. Så är det, ja. Katarina, vad tänker du? Finns det några platser i världen eller regioner som du känner att de här är riktigt bra?
Ja, jag är ju så här tävlingsmänniska, så att jag gillar ju oftast att vara bäst, men jag är ju inte bäst på allting. Och där ser man ju till exempel att Köpenhamn bra på cykel. Mm. Alltså, de bygger ju verkligen en struktur för cykel som inte vi har lyckats få till i Stockholm, där det faktiskt känns tryggare och roligare att cykla än det gör på många ställen i Stockholm, även om vi jobbar på det. Tittar man på San Francisco till exempel, de har ju så här spännande takprojekt nu med solel och gröna tak till exempel som de jobbar med, som jag gärna skulle vilja. I Kalifornien, är det inte lag i Kalifornien med obligatoriska solceller på taken? Jo, och det skulle också vara roligt om man kunde göra. Kan man göra så i Sverige, Kristina? Införa taklagar om solcellsobligatorium. Skulle ni våga driva det? Det tror jag inte ligger på bordet, men vi understödjer gärna med olika incitament för att man ska göra det. Och ta bort lite understödjande, men inte tvingande. Ja. Mer, har du några mer tankar, Katarina? Och San Francisco, vad är det mer? Alltså, Oslo är ju bra på elbilar, men där har de ju också jobbat ganska långsiktigt med elbilar. Tidigt ute. Det finns goda exempel på många olika ställen, att man har spetsgrejer att visa upp. Jag skulle säga att man ser många olika initiativ poppa upp på olika platser i världen. Det verkar inte finnas en region som har tagit ett helhetsgrepp, men det finns fantastiska initiativ som vi stöter på. Ett av de mest spännande senaste som vi fick besök på Sysen var från Kalifornien också, där en borgmästare från en stad skickade dit hela sin stab, och han utsåg sen en hållbarhetsansvarig för hela stan som fick inte vara valbar, för att han insåg att demokratin kan faktiskt vara ett problem här ibland ju, när det handlar om att våga fatta de här kanske omställningsbesluten som är väldigt svåra att sälja in, särskilt nationella valor. Så att där bestämde de sig helt enkelt för att de ska också utifrån det globala perspektivet vara neutrala och kompensera. Och så då satte den här chefen som högsta ansvarig för stan. Det var hållbarhetschefen, ovanställd borgmästaren. Och det var väldigt spännande initiativ, tror jag. Ska du ha en sån hållbarhetsansvarig i Malmö som är ovanför herr Sjönström? Ovanför demokratin? Nej, det tycker jag inte. Därför att jag tror... Alltså nu känner jag inte till det här exemplet, men varför jag säger det är för att gå tillbaka till den tanken jag precis hade om vem det är egentligen som behöver stå för förändringen. Och det är alla. Jag är lite rädd alltid när man utser någon särskild ansvarig för saker och ting, så är det bara den man tittar på och den får tolkningsföreträde för allting. Men processen lever egentligen inte i oss alla. Vi blir inte idébärare. Så hur ska vi få till det? Och därför är det så intressant att Malmö håller på att implementera 2030-målen nu. Och det tror jag är liksom mer på, att implementera det i vad vi gör. Naturligt i styrning, ledning och handling. Och att vi alla blir idébärare av hållbarheten. För att jag tror att det är populärt bland rikspolitiker att alltid utse en nationell samordnare oavsett vad problemet är. Jag tror inte alls på det, och jag vet att vi har 290 kommuner som liksom ryggar tillbaka och säger det där fixar vi själv. Så att Sverige är liksom sådär. Jag tror att kraften måste komma underifrån, om vi alla måste bära idéerna inom oss. Ja, men det behöver gå fort också. Britt vittnar om att tycker att det går för långsamt. Vi måste fixa det här och nu. Om det nu är den delen som ändå handlar om omställningen här med att puffa rätt. Puffa var ett aktuellt ord här i december förra året. Nobelpriset i ekonomi handlar om det här med små nudging-effekter för folk i rätt riktning. Gör vi för lite av sådana saker? Ska vi ta så här social credit-system alla Kina här i Sverige också för att puffa folk i rätt riktning? Alltså, vi kan ju inte göra som Kina gör, för vi är en demokrati. Men de puffar ju folk. De är verkligen, du vet hur det funkar. Ja. Det du gör på Facebook, om du likar fel saker så får du sämre chans på matchmaking dating och sådana saker. Mm. Oerhört raffinerat system, eller sämre chans till karriärutveckling. Nej, det kan vi använda så för att puffa. Om det här är så viktig fråga, hållbarhet, borde vi inte använda sådana instrument då? Nej, det kan vi inte, för vi är en demokrati. Okay. Ja, punkt. Men det här med goda exempel som du har frågat efter då. Jag har ju naturligtvis samma exempel som de andra här. Men Norge i mitt område då är ju väldigt mycket före oss. Men de är dessutom snabbfotade när de upptäcker någonting som är fel inom detta området. Och jag fick berättat för mig igår att man hade upptäckt att, jag kommer inte ihåg vilket land det var, men det var ett land som hade upptäckt att bostadsrättsföreningar sa nej till att sätta upp laddinfrastruktur för elfordon. Och då infördes en lag så att man inte kunde säga nej. Och det gjorde genast Norge. Det gick på några månader bara. Tjoff, så hade man den. Så de är väldigt snabbfotade när det kommer till, och de har satt beslut om att man ska inte få sälja dieselbilar eller bensinbilar, tror jag, 2025.
nybilsförsäljningen. Så de är lite tuffare än vad vi är, och de diskuterar inte så mycket, utan de gör det bara. Mm. Så det är lite grann att ha lite momentum. Här i Sverige. Har vi för långsam regelverksförändring här? Kristina, nu får du bära rikshuvudet här igen. Tacksamt. Vad gör ni i riksdagen egentligen? Ja, nej, men det, visst är det så att förändringar kan kännas lite, att det tar lite grann lång tid. Sen så, om man jämför med Norge, de exempel som du gav där är kanske inte kopplade specifikt till EU, men vi har ju där också en verklighet som vi måste ta hänsyn till, där vi kanske egentligen skulle vilja gå före, men vi, på grund av skattetekniska eller statsstödsregelverk, så kan vi inte riktigt göra det som vi skulle vilja. Men jag tror ändå att nu när vi ändå har 7 partier i riksdagen som har ställt sig bakom ett mål som är ambitiöst, då ställs det ju ett annat krav också på att då kan man inte bara prata, utan då måste man göra saker konkret. Just det. Om man tänker så här nu då, och blickar framåt, och vi ska skapa världens mest hållbara region i Öresundsregionen, ni säger att det finns inte, ingen är bäst på allting ute i världen, utan olika regioner och olika delar bra på olika saker. Vad är det för åtgärder ni skulle se som gör störst skillnad? Om ni fick adressera en sak som verkligen gav hävstång, vad skulle du vilja se då? Vad är med rösten? Ja, då får jag vända mig till politikerna och säga att jag skulle vilja att ambitionsnivån höjs lite grann när det gäller styrmedel. Det finns många saker man kan göra, men man kan prata... För vi hade ju fotbollsreferensen att i år så verkar alla springa på bollen, och den verkar vara gjord av plast i år. Men ingen står där passningen borde komma. Det vill säga, vart vill vi? Och jag kan sakna lite mer konkreta förslag på vad ni politiker kan göra i den här frågan. Det kan vara så enkelt som när vi pratar plast, att vi ställer krav på att blanda in viss mängd återvunnen plast i jungfrulig nyproducerad råvara. Att ställa lagkrav på det, styrmedel kring sådana frågor. Och så vill jag kommentera lite att nudging eller knuffandet inte, behöver absolut inte vara odemokratiskt. Jag menar, för hela marknaden jobbar med knuffar hela tiden. Vi måste acceptera marknadens villkor, hur vi knuffar folk hela tiden i rätt riktning. Och där skulle jag också vilja se att vi höjer ambitionsnivån från kommuner också. Att bli mer, lite mer lättfotade, kanske fel uttryck, men lite snabbfotade. Att ta in det entreprenöriella tänkandet, hitta de här gräsroten, och du pratar om att det ska komma underifrån, och att då ta in dem och bolla idéer med dem och vara lite mer, inte vara så stela som vi tenderar att vara. Och likadant ska jag säga att det är vår ambition precis av också att öppna upp mer för det entreprenöriella tänkandet, fånga upp de här kreativa krafterna. Där måste vi faktiskt höja ambitionsnivån avsevärt. Katarina, vad tänker du? Och nu är du ansvarig i en annan del av landet än Öresundsregionen. Men om du skulle rådge dem till en sak, vad skulle göra störst skillnad, tänker du, med de kunskaper du har om Öresundsregionen? Det här området skulle ni adressera med stor kraft. Mm. Det här kan ju låta lite tråkigt och inte så snabbt, för jag håller med om att vi behöver snabbare beslut. Men alltså, jobba mer med barnen, jobba mer med undervisning om hållbarhetsfrågor, vad man ska göra. Jag tror att det behövs jättemycket undervisning och kunskap. Jag ska prata klimatångest lite senare. Jag tror att mycket av den här ångesten beror på att man vet att det håller på att gå åt skogen och man vet inte vad man kan göra själv. Får man kunskapen och har man med sig det, så tror jag att då bygger man en bas som man sen kan fortsätta bygga på. Kristina, vad tänker du? Ja, man skulle önska att det fanns någon sån här quick fix som liksom... Men det gör ju inte det. Så vad ska vi då göra? Det är en så angelägen fråga. Vad är det om vi ska adressera ett område? Nej, men kommunikation och grundinfrastrukturen är ju jätteviktig i Skåne, att det verkligen fungerar. Det och då handlar det om pengar på järnväg, så att folk inte irriterar sig på Skånetrafiken att det inte funkar hela tiden. Men också att vi satsar pengar och styrmedel på att få ett ombyte till både på tunga transporter. Så det är fossilfri transportsektor som är det viktigaste adresseringen på ett olika sätt. Ja, jag skulle säga att det är ett viktigt område. Det var en passning till dig, Britt. Jag antar att du ska prata om avfallssortering nu, eller nej? Vad skulle du säga är den viktigaste? Du var så bråttom, sa du tidigare. Vad skulle du säga är den viktigaste åtgärden? Ja, men vi gör ju studier för att titta på vad vi kan förändra och hur vi kan flytta positionerna inom transportsektorn då. Och vi kommer hela tiden tillbaka till att det är styrmedel och incitament som gör att vi i regionerna kan göra mer. Vi behöver det liksom bakom oss i ryggraden. Så att det landar i det, att vi behöver klara signaler, tuffa signaler som vi kan arbeta med ute i regionerna och säkert också kommunalt. Och sen skulle jag bara kommentera nudgen. Alltså nudgen i Kina är inte den nudgen jag stödjer. Nej, här stödjer jag nudgen. Jag skulle inte kalla det nudging. Nej, jag skulle inte heller göra det. Nej. Ja, Andreas, om du skulle säga att det är ett område som du skulle adressera,
extra mycket för att ta en rejält språng och hävstång i det här med hållbarhetsambition och hållbarhetsarbetet? Då är det bostadsmarknaden och bostadsområden. Hur vi bygger nya bostäder och bostadsområden, men även hur vi lyfter är det en, gamla. Är det en resursfråga att få kapital nog för att klara av det här, eller är det, är det en fördelningsfråga? Precis, det är snarare det. Det är någon sektor i Sverige det finns pengar i, så är det ju denna sektorn. Men det handlar om fördelningen av det. Och för mig hänger den ihop med infrastrukturen klart. Alltså hur vi bygger och planerar städerna och bostadsområden hänger ihop sedan med kommunikationerna för det här. Så de två är liksom för mig sammankopplade. Vi gör intressanta, spännande saker nu på i Segerpark i Malmö till exempel, där vi får, där vi har uppmuntrat liksom cirkulär ekonomi, stadsodling, allt möjligt inom samma bostadsområde. Men det är ju detta som görs i det här spännande området som behöver skalas upp. Och framförallt om omsluta de gamla områdena, för det är det jag känner, det är väldigt lätt när vi har en blank canvas och rita in hur det ska se ut. Men hur gör vi i det här miljonprogrammet som vi har pratat i så många år? Hur lyfter vi det på att... Och hur gör ni då för att skala upp? Jag tänker det är väl ganska vanligt att man har innovativa varianter i olika områden egentligen, vad det är för sektor vi pratar om. Så är det enskilda individer som går före och kommer på bra grejer med stor entusiasm, och så kan man skala upp där och då liksom tappas entusiasm eller dör på något sätt. Vad kan ni göra som Malmö stad för att växla upp tydligare? Ja, det vi har jobbat med väldigt mycket nu till exempel, det är faktiskt ta höjd för en från biomarknaden som förr eller senare kommer svikta. Vi kommer att ha fortsatt hög efterfrågan, men folks betalningsförmåga är egentligen den som inte hänger med. Och då, ett sätt av det var faktiskt precis det som väldigt många fastighetsägare vill slippa göra, det är att bygga parkeringsplatser. För det är oerhört dyrt och det är oerhört dyrt för de boende. Så vi har en ny parkering. Och de kommer inte behöva som 20 år när vi har självkörande. Nej, vi har en helt ny parkeringspolitik på väg in där, i Malmö då, där vi delar in Malmö i olika zoner och bygger det inom zoner som är nära kollektivtrafik och erbjuder andra mobilitetslösningar, så slipper du betala de där parkeringshusen, vilket kommer ha en jättestor betydelse. Och det är då en nudging, tycker jag, i positiv riktning där man som boende upptäcker att ja, men med det här boendet så löste jag min mobilitet. Istället för att som idag, för många är det så att jag köper bostaden och sedan måste jag börja fundera på hur tar jag mig nu till jobbet. Här får man liksom hela paketet, och det tror jag kommer ha en jättestor betydelse. Och så får man koppla på allting annat efterhand. Det är en stadsbyggnadsfråga, hur man planerar staden och får rätt mentalitet hos de som sitter på stadsbyggnadskontoret och tänker rätt från början då, eller? Ja, både det och sen så tror jag också här, återigen till det vad du sa, förstå hur marknaden fungerar. Här är det faktiskt någonting som marknaden efterfrågar. Låt oss bygga billiga bostäder genom att slippa betala de där garageplatserna i källaren eller något liknande. Och det dessutom sammanfaller med många andra vinster vi kan göra. Men jag har full respekt för också att detta funkar i en stad. Det är väldigt mycket svårare på landsbygden. Där behövs helt andra lösningar. Och det kan jag väl tycka, om jag då får ge mig in lite på era hjärtefrågor. Jag tycker att vi har problem i Sverige idag där vi har en debatt som är väldigt centrerad kring städerna och urbanisationen. Landet dras faktiskt isär på det sättet. Och det måste hållas bättre ihop. Det blir väldigt mycket debatt om dieselskatt och de här bilzonerna och sånt. Men kom ihåg, det är framförallt en stadsfråga. Mm. Det blir helt andra förhållanden på landsbygden, och det har vi missat skulle jag vilja säga. Jag ser gärna att vi hittar hållbara sätt för människor i kranskommunerna att ta sig till Malmö. Men vi är inte riktigt där. Och då är det skillnad, ja just det, och det är frågan, då går till Kristina och frågar dig som rikspolitiker då. Alltså, hur mycket olika förhållningssätt kan jag anamma i ett gemensamt system? Hur mycket kan det vara skillnad på att bo livsvillkoren i Vellinge eller inne i Malmö eller uppe i Hörby eller var vi är någonstans, där vi kommer längre från den dagliga pendlingen där man kanske blir irriterad över miljözonerna som inte drabbar dem. Mm. Nej, men dels så handlar det ju om att när vi sätter spelregler på nationell nivå, att de är så pass tydliga men ändå så pass flexibla att det blir upp till varje region och varje kommun att kunna anpassa utifrån sina förutsättningar, så vi inte har en politik som utgår ifrån att hela Sverige ser ut som Stockholm, Göteborg och Malmö. Våga ha med flexibilitet i liksom tillämpningen efteråt. Hitta sådana liksom ramar som möjliggör det. Ja, men också att ta ett ansvar i debatten, att
precis som du säger, att inte fokusera på bara staden, utan också, för det tror jag är en sak, är att människor på landsbygden känner sig inte delaktiga i den omställning som sker, även fast det finns en sån otrolig potential på landsbygden. Mm. Det är där faktiskt de här produkterna ska tillverkas. Mm. Men man känner sig inte delaktig just för att det utgår ifrån stadens förutsättningar och det kommer drabba landsbygden. Så vi får ta ett ansvar i debatten också, är att faktiskt prata om att omställningen är möjlighet för alla. Mm. Bra! Sista spåret, vi ska bryta av alldeles tack. Ni ska med väldigt, väldigt snabbt, kort. Sys har ju arrangörat detta, och nu skulle jag vilja be er som inte är Sys, Rustan får bara lyssna nu istället. Nu ska ge ett råd. Vad skulle Sysav göra konkret för att sammanlagt lyfta Öresundsregionen till en mer hållbar region? Och du fick säga båten, gör det där. Vad skulle du säga, André och Andreas? Oh, det är jättesvårt. Kan vi börja med de andra? Ja, vi kan börja med de andra för att tänka till. Det är ju, ja. Sysav är en del av... Ja, okay. Vad skulle Katarina, du som kan komma utifrån och ge ett gott råd. Vad skulle Sysav... regionala avfallshanteringsbolaget göra för att se till att det blir ökad hållbarhet i regionen? Nej, men jag tror att vi skulle behöva samarbeta och trycka på utåt vad vi vill ha för krav på plast. Vi behöver liksom titta på fossilplast, återvunnen, ja, plasten. Plastfrågan. Att vi samarbetar om den inom Sverige så vi kan trycka på resten av världen. Så du säger att Stockholm Vatten och Avfall kommer hänga på den linjen, okej? Okay? Absolut. Kristina, vad skulle du säga? Nej, men då skulle jag önska att Sysav tar initiativ till att verkligen samla regionen. För det jag kan uppleva i rikspolitiken är att Skåne talar med väldigt många olika röster. Och att det finns många olika som lobbar, kommunförbund och regionförbund, och som ser olika aktörer som säger, gör någonting. Men det är aldrig så att Skåne pratar med en enad röst. Att det här ser vi är de absolut mest prioriterade områdena för att vi ska kunna nå den cirkulära ekonomin. Och Sysav ska driva på samordningsrollen, katalysera den. Ja. Det var en passning, för ni är ju en del av Region Skåne. Ja, och jag tycker faktiskt att inom transportsektorn så gör vi det. Vi försöker få skåningarna att prata med en röst. Det är inte mitt område, men mina kollegor gör det jättebra. Vad skulle du tycka att Sysav borde göra? Alltså, jag är väldigt förtjust i biogas. Jag vill att ni fortsätter att jobba med biogas. Men det är ett problem i detta, och det är att biogas är väldigt mycket en svensk företeelse just nu. Så mitt råd är att lobba kraftigt ner i Europa och binda band med dem som är lika förtjusta i biogas som ni är. För att få ut detta, för det handlar om cirkulär ekonomi, det handlar om bioekonomi. Det har så stora förgreningar, just biogasen. Vad vi gör av vårt avfall och så vidare. Fortsätta vurma för och se till att biogasen får en bättre framtid. Yes. Och biogässlet, tänker jag. Ja, absolut. Och det hänger ihop. Du skulle vara tyst nu, du skulle bara lyssna på det här. Ja. Andreas, sista. Ja, men då skulle jag nog säga, förutom allt det ni kloka ni tidigare har sagt, så tror jag vi har haft en liten skala i Malmö, vi behöver ha det med. Och det är egentligen så att säga återvinning eller cirkulär ekonomi på ett väldigt konkret sätt ute i bostadsområdena. Det vill säga att inte allting blir skräp, utan att det faktiskt återanvänds ute i bostadsområdena. Återbrukssystem. Ja, återbrukssystem. Och där finns ju väldigt, väldigt goda exempel, men det faller hela tiden på ekonomin. Och det skulle jag vilja hitta ett mycket bättre sätt. För det bästa är ju om det aldrig hamnar hos Sysav. Så ta lid och växla upp avfallstrappan. Ja. Kloka tankar. Ja. Ja. Kliv uppåt, släpp förbränningen. Nej, det sa jag inte. Så. Vi ska bara förbränna det som ska förbrännas. Ah, okej, så var det. Just det, precis. Ja, bra. Ja. Jättebra, stort tack panelen. Intressant. Jag kommer tillbaka om 10 år och kollar om ni har lyckats vinna kampen och bli världens mest hållbara region. Ni får 10 år på er, eller så. Verkar det lämpligt? Absolut. Bra, lycka till ni alla andra skåningar som sitter här och lyssnar. Om det är så att ni är delaktiga i detta eller inte. Men se till att tillsammans fortsätta med att bidra till ökad hållbarhet. Tack panelen.